Hans Karlsson får inte träff på den där. Dahlin. Så här. Oj, där sitter den till slut. Efter 4-5 skott tror jag det var. Så lyckas väl Rasmus Dahlin till slut slå in pucken i totalt till spelgivet mål. Och där hade inte ens jag missat. Sist, men jag tror som sagt att det är öppna lite som vi har efter 4-35. Den är nästan frågan här.